Hej och välkomna till Tankar på havet, eller under paraplyet. Jag såg precis att det var ett Trygg-Hansa här paraply. Det hade de inte missat. Och det går knappt att hålla det så att man inte filmar deras logga. SPP. Trygg-Hansa SPP står det på det. Det är något mellanting mellan en golf... Vad står det? Golfarnas försäkringsbolag. Jag har aldrig spelat golf. Jag vet inte vad jag ska prata om idag. Jag pratade ju om den här sommargästen igår. Cecilia Uddén. Och det var visst inte bara jag som uppmärksammade hennes sommarprat. Ledarsidorna.se, alltid i opposition. Har uppmärksammat Cecilia Uddén. Hon skriver så här. Utlandskorrespondent Cecilia Uddéns sommarprat avslutas med att Uddén frågar sig i programmets sista andetag hur det kom sig att världen utvecklats som den gjort under hennes tid som korrespondent. Hon är dock själv en del av svaret på frågan trots ansträngningar att skriva om sin egen version av historien. Oemotsagd. I 90 minuter. Journalisten och utlandskorrespondenten Cecilia Uddéns program Sommar i P1 recenseras av Matilda E. Hansson. Biträdande redaktionschef på Dagens Nyheter. Eller det är inte en objektiv recension, snarare en hyllningstext till Cecilia Uddéns journalistiks ära. I ett program som snarare gick ut på att skriva om historien om sig själv innan hon med ålderns rätt kommer att gå i pension. Mer eller mindre frivilligt. Hansson skriver om Uddén att istället berättar hon strängt och uppfostrande om journalistikens huvuduppgift. Att granska, verifiera och vara tillräckligt påläst för att kunna slå en debattör med lögn. Om vikten av att vara en tvivlare, ljuger den som pratar. Är filmklippet som en källa skickat äkta? Det är inte mycket som stämmer i Hanssons beskrivning. Uddén har en historia som utrikeskorrespondent. 2004 blev hon avstängd från att bevaka den amerikanska presidentvalsrörelsen. Uddén, tidigare USA-korrespondent för SR, menade programmet i P1 morgon att det finns en stark poäng i den subjektiva journalistiken. Att man redovisar var man står. På frågan till Uddén om hon får säga i radio att John Kerry, Demokraterna, var ett bättre alternativ än George W. Bush, Republikanerna, svarade Uddén ja. Hon sa också, jag tycker heller inte att svenska medier har något som helst krav på sig på opartiskhet när det gäller valet i USA. Uddén blev avstängd med omedelbar verkan och fick ta emot stark kritik från bland annat kollegan Staffan Dopping i Dag Kvartal. Uddén kommer aldrig att bli av med bilden av henne som en stark, partisk, inte sällan polariserande journalist i sina olika reportage. Så sent som 2021 fälldes programmet Morgonpasset i P1 för osaklighet efter att Uddén den 20 augusti påstod att organisationen Hamas inte är terrorklassad av EU. Uddén hade med andra ord inte detta klart för sig, att Hamas sedan nära två decennier klassas internationellt som en terroristorganisation, trots att hon med några få avbrott bevakat Mellanösterns utveckling kontinuerligt sedan 1993. Det är lite fåglar här som
som blir arga på mig. De tycker att jag tar mig friheter och kommer för nära dem. Jag ska se om jag kan ro ut en bit. Jag hade verkligen inte tänkt att det skulle bli ett sånt här spöregn. Det kom en helikopter från Sjöfartsverket och gled från norr till söder längs kusten, och sen så blev det skyfall. På väderappen så står det 0% chans till regn. Så där, nu har vi köpt oss lite tid. Hamas militära gren, Hamas Is al-Din al-Qassem, har varit upptagen på EU:s så kallade terroristlista sedan 1 maj 2002. Organisationens politiska del upptogs på listan först i september 2003. Inslaget stred mot kravet på saklighet och sändningstillståndet, menade granskningsnämnden i sitt beslut. Inslaget stred mot kravet på saklighet i sändningstillståndet, menade granskningsnämnden. Det är svårt att mot denna fond ta Udéns beskrivning av palestiniernas vardag på Gaza till sig som objektiv beskrivningar. För även om hon beskriver Hamas-polisens brutalitet, gör sig själv till offer när hon berättar att hon minsann gripits av både Hezbollah och Hamas under sin tid, så utelämnar hon det massiva folkliga stöd som organisationen har på både Gaza och Västbanken. Även efter den 7 oktober 2023 har stödet legat stabilt över 70%, men som nu, efter snart 9 månader, strider börjar svikta något den sista månaden. Fruktansvärt märkligt och dåligt språk i den här artikeln. Det är väldigt svårt att läsa. De arabiska palestiniernas sympatier för Hamas och den religiösa och fascistiska överbyggnad som muslimska brödraskapet utgör med dess historia är själva förutsättningen för det hat som judar och israeler utsätts för. Och utan ett sådant stöd för fascistiska ideal hade attackerna mot israeliska civila varit omöjliga att genomföra. Vilket Udén noga undviker även när hon i 90 minuter inklusive musik får oemotsagd omdefiniera sin historia, journalistik och sin journalistiska gärning. Omdefiniera sin historia, sin journalistik och sin journalistiska gärning. Udén frågar sig själv och lyssnarna när hon reflekterar över det mänskliga lidande som under hennes tid spridit ut sig i regionen. I den sista meningen hon uttalar i programmet om hur världen kan acceptera ett sådant misslyckande. Svaret är dessvärre att den tradition av polariserande, inte sällan ensidiga journalistik som hon tillämpat under huvuddelen av sin karriär är en del av problemet. En journalistik som inte ger lyssnarna objektiva och folkbildande förklaringar utan präglas av tydliga ställningstaganden och blivit blundat för de faktiska radikala och fascistiska religiösa undertonerna och den vitala antisemitism som präglar det hon i sina reportage porträtterar som offer. Är det någon speciell skola, det här språket? Varför skriver man på det här märkliga sättet? Cecilia Udéns son, Edgar Mannheimer, arbetade tidigare som reporter på Sveriges Radio, kulturredaktion och livsåskådningsprogrammet. Och livsåskådningsprogrammet Människor och tro i P1, som även det har bevakat delar av konflikten, men ur ett religiöst och främst muslimskt perspektiv. Sedan 2 månader tillbaka är Mannheimer en del av Alkompis redaktion. Alkompis redaktion är då Mannheimer, som är son till Cecilia Udén, en del av nu.
Det är Socialdemokraternas kompisar. Magdalena Andersson hade ju en presssekreterare som hette Darina Aga. Och hennes syster och pappa driver Sveriges största svenskspråkiga arabiska, eller arabiskspråkiga, jag vet inte. En nyhetssajt som riktar sig till arabiskspråk i alla fall. I Sverige. Men Cecilia Uddén, det är så klumpigt trampande här i sommarpratet så att man undrar nästan om hon har blivit tillsagd att hon ska, och även ledarsidorna då, har blivit tillsagda att de ska synliggöra det här. Det här vansinnet. Den här agendajournalistikens vansinne. Nu kommer ett band med skarvar här. Jag vet inte om det var någon mer. Är den avslutad? Johan Westerholm heter han som har skrivit den. Jag kan tänka mig att han är... Han är ingen äldre än mig. Men vad vet jag. Vilket språk. Ja, Johan Floderus. Undrar om han också har blivit tillsagd att trampa i klaveret. Gunnar Strömmer fingrar i klaveret, handklaveret idag. Men Johan Floderus. Det ser inte bra ut att det ser ut som att någon tvingar honom att läsa upp sina personliga tankar i SVT Aktuellt. Tänk om det är så att han har en uppgift att underminera regeringen. Och kanske public service också. Jag tror nästan att det är så. Jag tror det hänger ihop med frisläppandet av Assange. Att man tänkte att Floderus skulle ta bort fokus från Julian Assange. Men sen så visade det sig att han hade en ny herre. Kan det vara så? Kanske. Det ska i alla fall bli spännande att följa. Hur mycket regn klarar sån här utrustning? En segelbåt. Syns lite längre bort.
ska se vad jag hade mer på listan som jag tänkte prata om. Caroline Vicini, hon som uttalar sig om att Sverige blev misskrediterat i Kenya för andra länders historiska kolonialism och sånt. Jag ringde kenyanska ambassaden idag och bad om en kommentar. Det var väldigt trevligt, men de sa att de tyvärr inte kunde kommentera det. Det kanske man kunde tänka sig. Men jag kunde skriva ett mejl till deras regering. Det gjorde jag. Så jag får se om jag får svar där. Det är ganska fantastiskt att diplomaterna har fått i uppgift att skademinimera samtidigt som de ska berätta hur dåligt det går för Sverige. De ska börja ge en korrekt omvärldsbild till befolkningen. Kanske det de skulle ha gjort från första början istället för att göra det de har gjort nu, som jag pratade om förra avsnittet. Jag tänkte på, nu har det slutat att regna faktiskt. Jo, det här med flyttfåglar tycker jag är ganska intressant. Om det är så att Sverige och USA, de verkar sitta ihop på något sätt. De verkar ha biolabb i varenda land på hela jordklotet. Varför har de det? Om man tänker då också att det finns flyttfåglar. Tänk vad enkelt med hjälp av biolab i världens alla länder, fästingar och flyttfåglar, eller det behöver inte ens vara fästingar, kan ju vara andra ju. Då kan man ju sprida saker över hela jordklotet. Det verkar ju vara väldigt utbrett det här med ringmärkning av fåglar i alla fall. Det är helt sinnessjukt egentligen. Vill man fortfarande veta hur fåglarna flyttar? Hur länge har man hållit på att ringmärka fåglar? Borde man inte veta det vid det här laget? Den här klimatagendan börjar ju viras upp lite åt andra hållet. Jag hörde om något skaldjur nu som var nytt i, om det var i Göteborgstrakten, men som sprider sig söderut. Just det, nu vill inte jag ha en sån där banner, men
Om ett skaldjur sprider sig söderut. Jag kan inte hitta någon annan anledning än att det kan sprida sig söderut för att det blir kallare. Men kanske någon klimatprofessor kan förklara det för mig. Det här skaldjuret då som är nytt och framställs som synnerligen invasivt. Ska det spridas söderut för att komma in i Östersjön för att klimatförändringarna gör det till det? Jag tycker det låter konstigt. Jag gjorde några filmer med Johan Floderus och det är ganska bra att göra sådana där filmer med där man ändrar perspektivet på det och ser det från olika håll, för att det är något som inte stämmer när regeringen spelar in Kristerssons telefonsamtal med Floderus när han sitter på planet. Det är som att Ulf Kristersson inte vill göra det där. Har det där samtalet att det ska spelas in. Och det är som att han vill lägga på bara, men Floderus vill fortsätta. Som att regeringen på något sätt har blivit lurad, eller så är de med på det, jag vet inte. Eller så är det bara för att få bort fokus från Assange. Som kanske Assange. Vem han nu jobbar för, som har fått den totala uppmärksamheten av mainstream media genom alla år. Ja, det är märkligt. Allting är märkligt just nu. Förutom naturen. Jag menar, om Floderus har suttit där så länge i det här hemska evinfängelset, vad heter det? Evighetsfängelset kanske. Vad kan de fruktansvärda iranierna ha gjort med honom? Om man nu har suttit där, det vet man inte heller. Jag skriver till regeringen och frågat att jag vill ha en kopia på den här officiella inbjudan han fick från Sveriges ambassad i Iran för att åka in dit innan han blev fängslad i 800 dagar. Och det är helt klart någonting som inte stämmer, som inte avslöjas via nyhetsrapporteringen i alla fall, med hela frågan. Kanske är det en omritning av hela maktkartan för där är uttern. Eller är det en stor fågelfamilj? Jag kan inte bedöma det.
evinnerlighetsfängelse kanske. Robert De Niro, ja, han var ju med i Taxi Driver. Och Palme mördades ju av en ensam agerande galning, sägs det. Han är ju en förkämpe nu, politisk förkämpe för att skydda den här agendan som man kan säga Taxi Driver representerade. Det kanske inte heller är ett sammanträffande. Taxi Driver, taxichaufför. Kanske var det en taxichaufför som sköt Olof Palme. Eller att det var det man ville. Att vi skulle tro. Nej, jag känner mig lite ofokuserad på grund av det här regnet. Ser gärna mina filmer och mina inlägg som jag har publicerat under dagen. De är mer fokuserade. Tack så mycket för att ni tittade och tack alla som stöttar kanalen via Swish och PayPal. Ha en trevlig fortsatt onsdagskväll. Hej då!